Ja, i den här filmen ska vi ta och titta lite grann på det man kallar för binära tal, eller det binära talsystemet. Men innan vi börjar med det så ska vi ta och titta på det systemet som vi använder normalt sett, som kallas för det decimala talsystemet. Och det decimala talsystemet, det har ju basen 10. Och har vi basen 10 så använder vi siffrorna 0 till och med 9. Det är de siffrorna som vi har. Och hur är det då uppbyggt? Ja, kollar man på talet 406 så kallas ju den högra siffran kallas för ental, tiotal och hundratal. Och varför kallas det för ental? Jo, det är för att det är 10 upphöjt till 0 det där. Den där står för 10 upphöjt till 1 och den där står för 10 upphöjt till 2. Alltså ental, tiotal och hundratal. Och här har vi alltså 6 stycken sådana här. Vi har inga sådana och vi har 4 stycken sådana. Så där är det decimala talsystemet uppbyggt. Normalt sett så skriver man bara 406, men nu när vi ska jobba med olika baser, så för att tala om att vi har basen 10 så sätter man 10 som ett index. Det är den sista siffran. Då har vi talat om att detta är 406 skrivet i det decimala talsystemet med basen 10 alltså. När vi har det binära talsystemet, då har vi basen 2. Och ser vi då på, om vi har basen 10, då har vi siffrorna 0 till 9. Har vi basen 2 betyder att vi har siffrorna 0 till 1 då. Och det binära talsystemet, det är systemet som man använder för att skriva tal med hjälp av datorer. Alltså alla datorer använder sig av den här talrepresentationen nollor och ettor. Det betyder att man har en signalbehandling i datorerna som bara har två tillstånd. Antingen är det hög signal eller låg signal, alltså 0 eller 1. Eller rätt sagt, låg signal brukar vara 0 och hög signal brukar vara 1. Så ett binärt tal kan se ut så här då. 1, 0, 1, 1. Och då skriver man 2 nedanför som ett index för att tala om att det är basen 2. Den första siffran betyder basen upphöjt till 0. Andra siffran betyder basen upphöjt till 1. Tredje siffran betyder basen upphöjt till 2 och så vidare. Det betyder att den här siffran ska betyda 2 upphöjt till 0. Den här ska betyda 2 upphöjt till 1. Den här ska betyda 2 upphöjt till 2. Och den här ska betyda 2 upphöjt till 3. Och i detta fallet har vi en sådan. Vi har en sådan. Vi har ingen sådan. Och vi har en sådan. När det gäller 10 bas så är det ganska naturligt för oss att se det som 1, 10, 100 och så vidare. När det är 2 bas så kan vi ju se vad det betyder här. Då kan man skriva upp det. 2 upphöjt till 0, det betyder ju 1. 2 upphöjt till 1, det betyder ju 2. 2 upphöjt till 2, det betyder 4. 2 upphöjt till 3 betyder 8. 2 upphöjt till 4 betyder 16. Så dubblerar det blir 32. 64. 128 och 2 upphöjt till 8 är då 256. Sådär. Det betyder ju att i detta fallet så är ju 1011. Det betyder 18, 2 upphöjt till 3 är 8. Ingen 4, en 2 och en 1. Alltså 11 i basen 10. Alltså det decimala talsystemet. När man pratar datorspråk så kallas varje sån här siffra för en bit. Och om man har 8 bitar, då har man en byte. Och det är ju därifrån ordet kilobyte eller megabyte kommer. Så 8 sådana här bitar kallas då för en byte. Så om vi till exempel skriver ett decimaltal,
eller ett binärt tal. En byte här. 8 bitar. Så ska vi se vad det kan betyda då. Decimalt. Den där. Det var 2.0. Och sån har vi. En sådan har vi också. 2.1. Vi har ingen. 2.2. Och vi har ingen. 0 gånger 2.3. Ingen 8. Vi har 1 gånger 2.4. 1 gånger 2.5. Ingen 2.6. Och vi har 1 2.7. Ska vi se det decimalt då. 2.7, det är 128. Vi har ingen 2.6. Vi har 1 2.5, 1.32. Vi har 1 2.4, 1.16 alltså. Vi har ingen 8, vi har ingen 4, vi har 1 2 och vi har 1 1. Och ser man då vad det betyder, blir, så blir det 128, 150, 860, 176, 178, 179. I det decimala talsystemet. Så första siffran betyder 2.0. En sådan, andra siffran betyder 2.1, tredje siffran betyder 2.2, fjärde siffran 2.3 och så vidare. Ska man då skriva talet i går åt andra hållet? Det decimala talet 14 ska vi skriva binärt. Ja, hur tänker man då? Ja, vilka tal är det överhuvudtaget? Vilka två baser är det som kan gå in i 14? Ja, det är ju från och med 2.3. 2.4 är ju 16, så det går inte in i 14. Och då ser vi ju det att i 14 kan vi ju ha 1.8. Vi kan ha 1.4. Och vi kan ha 1.2. Och ingen 1, va? Det betyder ju, men vi måste ju börja längst ut till höger med 2.0. Det betyder att vi har ingen 2.0. Vi har 1 2.2 eller 2.1. Vi har 1 2.2 och vi har 1 2.3. Alltså 8 plus 4 plus 2 och så ingen sådan etta där. Så talet 14, decimalt skriver man som 1110 binärt. Och tittar vi på till exempel talet 52. Decimala talet 52 och ska skriva det binärt. Så kan vi börja med det största som vi får in, det är ju 32. 1.32 får vi in 16, ja då får vi, för det blir 48. Vi får in en sån. Då får vi ingen 8. Då har vi ju, här har vi ju 32 och 16, då har vi 48 totalt här. Jag skriver det där så vet vi vad vi har. Vi får ingen 8. 52, vi får en 4. Då har vi 52. Då får vi ingen 2 och ingen etta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vill vi skriva detta på 8 bitar, då får vi lägga på nollor i början här. Då har vi 0, 0, 1, 1. 1, 0, 1. 0, 1, 0, 0. Ingen etta, ingen 2, 1, 4. Ingen 8. 1, 16 och 1, 32. Och så ingen av de andra som är större här. Det där kallas det binära talsystemet. Sen kan man då bygga på det här med ännu ett talsystem som heter hexadecimala talsystemet.
Och varför man arbetar med hexadecimala talsystemet också, det är för att det är väldigt lätt att räkna om från binärt talsystem till ett hexadecimalt talsystem. För det hexadecimala talsystemet, det har basen 16. Och då såg vi ju det att om vi har basen 10, då har vi siffrorna 0 till 9. Har vi basen 2, då har vi 0 till 1. Har vi basen 16, så har vi ju siffrorna då 0 till 15. Nu är ju problemet att 15 är ju två siffror. Så, och vi får bara ha en siffra. Det betyder att vi använder siffrorna 0 till 9. Och sen får man använda bokstäver istället. A betyder 10. B betyder 11. C betyder 12. D betyder 13. E betyder 14 och F betyder 15. Så man använder alltså siffrorna 0 till 9 och sen använder man bokstäverna A, B, C, D, E, F. Det betyder att vi kan ha ett hexadecimalt tal som ser ut så här. Och våran bok, där skriver man 16. Man kan också tänka sig att man skriver HEX här för att tala om att det är hexadecimalt. Systemet är uppbyggt på exakt samma sätt. Har vi det decimala talsystemet så betyder första siffran 10.0, ett antal sådana. Har vi det binära talsystemet betyder första siffran, eller siffran längst till höger, betyder 2.0. Eftersom det är två bas. Här har vi 16 bas. Det betyder ju att den här betyder 16 upphöjt till 0. Och vi har ett antal sådana. För A betyder 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vi har alltså 10 stycken sådana. Sen betyder den 16 upphöjt till 1. Och vi har 4 stycken sådana. Så själva talsystemet funkar på samma sätt. Den högra siffran betyder 16 upphöjt till 0. Nästa siffra betyder 16 upphöjt till 1. Basen upphöjt till 1 och basen upphöjt till 0. 4 gånger 16. 2 gånger 16 är 32. 4 gånger 16 blir då 64. Plus 16 upphöjt till 0, det är ju 1. Alltså 10 då. Så detta är 74 i våra decimala talsystem. Så talet B5 skulle då betyda 5 gånger 16 upphöjt till 0. B var 11, alltså 11 gånger 16 upphöjt till 1. 10 gånger 16 är 160. 11 gånger 16 är då 176. 5 gånger 1, alltså 181 i vårt decimala talsystem. Ja, jag sa det att det hexadecimala talsystemet använder man för att det är väldigt lätt att räkna om från binärt till hexadecimalt. Så säg till exempel att vi ska skriva talet 52 som vi hade innan här. Hexadecimalt. Ja, 52. Då kan man ju tänka sig att man får in 16, 32, 48. Det är ju 3 gånger 16. Alltså 3 gånger 16 upphöjt till 1. Och sen det blir 48. Och då har vi 4 kvar till 52, alltså 34 då. 3 gånger 16 upphöjt till 1 plus 4 gånger 16 upphöjt till 0. Det där är 48, 50, 51, 52. 48, 49, 50, 51, 52. Ska vi skriva 16, ska vi skriva 16. Så 34 i 16 bas betyder 52 i 10 bas. Tittar vi då på hur vi skrev 52
med två bas, alltså binärt, så är det 0011. 0011. 0100. 0100. Det var ju 52. I två bas. Då ser vi att om vi delar upp det här. Här hade vi 8 bitar. Om vi tittar på bitarna 4 och 4 här. Så ser vi att den här betyder ju 1, 2, 4, 8. Och den här betyder 1, 2. Det blir 3 det. Och då ser vi att skriver de här och tittar vad de här betyder decimalt. Då får vi dem 3 och 4. Då får vi dem direkt i hexadecimalt. Så omvandlingen från binärt till hexadecimalt är väldigt, väldigt enkelt. Man tittar på bitarna, eller man tittar på 4 bitar i taget. Och då får man det direkt i hexadecimalt. 4 där och 3 där, alltså 34. Ja, lite övning i olika talsystem var det där.